Välkomna till Kurbes YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag ska köra en Vocation Vocation Brewery från England. Och det är en Hop, Skip and Juice. Det är en Hazy Pale Ale på 5,7%. Så att det är det jag ska köra på min Perfect Draft. Så jag kör igång direkt här och häller upp. Oj, oj, oj. Sådär, det här är Hop, Skip and Juice. Som ni ser det på Perfect Draft, det blir superbra skumkrona. Det är liksom, man kan inte få så här bra på i en burk. Men på Perfect Draft blir det en dunder. Den har låg kolsyra, små bubblor, så att man kan förvänta sig en trevlig mouthfeel. Jättefin, ljus, fin färg. Ser ut som en Mikkeller eller en Amundsen, något som de skulle kunna brygga. Ser väldigt, väldigt fin ut helt enkelt. Då tar vi doftar. Humlesorterna som är i den här, det är Simcoe, som inte är min favorithumle. Men när man gör den rätt och bra, då är den faktiskt en väldigt bra humle. Men det är lätt att man förstör den. Att den inte förstör den, men att man missbrukar den. Man överhumlar den så att den blir för stark, den blir för grön, den blir för vass, den blir för parfymig. Man lägger i för mycket humle av Simcoe, eller att man kokar den för mycket, man gör någonting med den, eller man har torrhumlat den för hårt, så att drycken blir inte behaglig. Det är väldigt viktigt när man tänker på det här med Simcoe. Så här känner jag snarare det ljusiga från Simcoe. Typ som Citra, den här är också doppad med Citra. Det här Simcoe och Citra, gillar du båda eller? De två tillsammans. Den här har båda. Simcoe, Citra. Citra och Simcoe, ja. Och sen den här. Mosaik. Ja. Men jag tror det här är bara Simcoe och Citra. Det här tre tillsammans, det blir mod. Men mosaiken, den gör en sötare, ja, på något sätt. Oxy, allt det där. Den här är väldigt fresh, juicig, apelsinig. Doftar väldigt, väldigt trevligt. Det gör den faktiskt. Den är väldigt fräsch och fin doft. Kostar 39 euro den här keggen, så den är helt klart värt. För om jag köper en keggen, typ en lager för 35 euro, så är den här 5 euro till, så får jag en riktigt fin pale ale. Vi kör, skål! Som första öl idag. Som första öl. Som sista öl, eller inte som sista öl, men den här, jag känner så här att när man väl börjar dricka den här, det är svårt att bara sluta, för att du kan slänga i dig glas efter glas efter glas och inte fatta att du har druckit 4-5 styckna, som att du vore en lager. Det är otroligt crushable den här. Den slinker ner och den försvinner fort. Jag har märkt, ni ser, det är hälften. Jag har bara haft den här i 2 dagar och det är hälften, alltså jag så drar ju bort nästan 3 liter av den här redan. Det är helt sjukt. Jag tror inte jag har dragit 3 liter, men 2 liter i alla fall. Den har bra mouthfeel. Den är iskall. Den är lite för kall. Jag skulle vilja ha den på 5 grader. Den är på 3 grader, men det gör ingenting. För den är så juicig. Den är stenfruktig. Den är vindruvig också faktiskt. Om någon anledning har den blivit vindruvig. Vill du smaka helt? Vill du ha en liten? Eller vill du smaka den här? Jag kör så här. Jag kan ta ett nytt glas. Du kan ha den där så du är med i leken. Så tar jag ett nytt glas. Simcoe, den känner citran också. Väldigt tydlig på doften. Fett god ju. Ja. Skitgod. Där är min smak. Och den här, är väldigt så här låg till medelbäsk. Förstår du? Den är så här låg bäska. Och hazinessen, oftast en hazy öl tycker jag kan bli för mycket parfymig. Det här har inte ens bäska. Det måste vara så 30 bäska max. Det är låg bäska, ja det är låg bäska. Men den har en lätt haziness. Den var skitgod ju. Den är jävla nice. Shit, jag ville bara ta en klunk. Ja, ta den där du. Det är därför du fick ta den där. Som ni ser ju bubblorna. Det är så små, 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 små.
Wow. Du gillar ju Simcoe. Jag älskar det Simcoe, därför. Det är min favorit. Och det här är Pale Ale. Så den är Simcoe, mindre beska. Simcoe, Mosaic och Citra, det är så här tre starka kort. Det är ju mindre beska då. Jag gillar beska, men då ska det vara West Coast stil. Inte Napa och Dos Campos. Jag håller med dig. Jag håller med dig. West Coast, då ja, exakt. Mycket West Coast. Det kan vara däremot en typ så här grumlig West Coast. Då kan det vara mycket hejlig. Ja, typ ja. O.O. Brewings. Oftast de är, vad heter det, grumliga, hazy. O.O. Brewing är bra bryggeri om du vill lära dig humlesorterna. Ja. För de gör ju ofta singelgrejer. Kan du lära dig vad humlenas består för. Det var så jag lärde mig smakarna förut. Exakt. Men jag kan säga att den här ölen, det är en riktig vinnare alltså. Den påminner mig väldigt mycket om Amundsen. Wow. Ja. Tack. Lugnt. Jag vill inte ens ha den. Nej, det är lugnt. Sugen. Varsågod. Det var jävligt bra. Vi ska komma en slut. Ja, exakt. Ja, vi ska. Vad ska jag säga? Om ni gillar Amundsen, deras Apocalyptic Thunder Juice, som jag tycker har blivit mycket bättre, kommer ni tycka om den här också. För att båda är... Thunder Juicen är Napa på 6,5. Det här är en 5,7. Men om ni gillar Amundsen överlag, typ Juggernaut, Hopliminal Message... Mm. Thunder Juice, ni kommer älska den här. För att den här har den här lättsamheten. Den här, inte, den är inte tung, den är inte fyllig. Den är så här lättsam, smakrik, juicig. Du kan dricka mycket av den. Den är inte alls alkohol alls. Den finns inte. Och det är det vi vill ha. Exakt. Man vill inte ha alkoholsmaken i de här. Utan de här ska sprit, bara vara juice. Ja, precis. Det här ska verkligen... den här smakar som en... 3,5 faktiskt, en 4. Vi dricker öl, lite sprit. Exakt. Så den här är riktigt bra. Ni ser ju skummet, om ni tittar skummet. Jävla bra den här ölen. Alltså det här är riktigt sommar. Igår hade du den. Det är bra. Arpus. Ja. Den tyckte du om. Ja, men det var ju sur. Jag gillar inte en sur och syra. Nej, men den var smurig. Dödlig, alltså. Jag förstår, den är dunder. Du gav den 5, det är bra. Jag behövde någon som gav den en 5 för att jag kunde inte ge den en 5, men jag visste att många kommer kunna ge den en... Som inte dricker sur. Som inte dricker den där typen av suröl. Ja, exakt. För att det där var ju... Mord. Det är som att du tar frukter och bara mashar dem. Varsågod, här är din öl. Och säger Kalle för. Det här är Pale Ale, va? Mm. Det är fan nästan som New England. Alltså, grejen är en Hazy Pale Ale jättefin. Och en Napa. De har väl arbetat. Kan vara väldigt lika varandra. Jättelika varandra. Bara det att oftast en Pale Ale, den försöker... Den har en annan rad. Sikta in sig lite på malten. Vad sa du? Kom ihåg om man kunde känna via rapen. Nej, men oftast Pale Ale är... Jag tycker Pale Ale är snällare och mjukare. Mm. Det gör det med. Och då ska den ligga på 5,5, 5,6, och den ska absolut inte gå upp till 6. Och den ska absolut inte vara för humlig eller för hazy, att den blir grön, du vet, att det blir så här, du blir trött, utan den ska ha så här perfekt humle. Den ska vara lite lägre. Det är 4,0 faktiskt fram till 5,6,7. Den ska inte gå upp till 6 då. Ja. Eller hur, eller? Mm. 5,5, jag gillar Pale Ale 5,5 typ så där. Pale Ale 5 till 5,5. Ja. 4,5 också. Allting mellan 5 upp till 6, det är där. 6, ja. Nästan. Efter 6 det är Napa och... Nej, men jag... Pale Ale ska ha 5,5, det är ja, bra. Ja, exakt. Det är 5,7 alltså, precis. den är perfekt, den är också. Jag känner den här lite så här krusbäriga, mogen krusbär, lite mogen vindruva. Men den är grapeig, grapefruktig, apelsinig, nektarinig. Men allting är väldigt smooth, lent, bra. Det här är en väldigt bra öl. Som jag sa, gillar ni Amundsen, ni kommer gilla den här. För de har samma lätta drinkability. Så, Kurubera Pro 4,25 kommer jag ge den här. Då. Det är en mycket väl godkänt. Speciellt på sommaren också är den här perfekt. På vintern, nej. Den här är ingen vinterdrick. Den här ska du vara ute, varmt, sommar, drick, lätt. Inga problem. Då håller jag med om på slutet där värmen. Den här ska du dricka när det är varmt ute. En lyxig törstare. Ja, exakt. Den här ska du dricka när det är varmt ute eller varmt hemma. 100%. För att den är så... Annars, den är så... Eftersom att den är iskall nu. Den passar som iskall, men samtidigt den är lite tunn. Den är lite tunn, den är... Du har lite varmare. Eftersom att den är tunn, om du dricker när det är iskallt och du fryser... Nej, du fryser och den gör inte det den ska göra. För den är törstsläckande och du...
oftast när det är kallt, du vill ha en lite kraftigare, då vill du dipa eller en kraftig fyllig nejpa med mycket somrig. Boom, här vill du ha liksom lite tvärtom, du vill ha en lite så här det lightaste av det lightaste i hazy pale ale, hazy nejpa, nejpa världen, en hazy någonting. Man vill ha det som är mest light och det här är ju perfekt. Så därför jag kommer ge den 4,25 utav 5. Jag tycker det här är fantastiskt bra från Vocation från England. Kör på det, ha det bra, hej! Ska jag trycka en stopp nu? Nej. Nej, datorn spelat in någonting. Ska jag? Ja, det är